is about to go for us. So did 25 won't toss out? Yeah. I don't worry. Jag tror det är med. Det är för de gör en bedömning själva. Om de tror att de behövs bägge två så de går bägge två. Ja, gör vi det. Inte kyssa. Det kommer fler hanhundar här sen. Hej, Stefan. Välkomna hit. Är ni där uppe? Var inte det. Det har räckat i år. Och vem var det här då? Timo. Får jag låna honom lite? Nu ska vi leka lite. Ja. Ska vi samma som måste man lägga koppen rätt ner eller så ger vi det husse där som har lite att pyssla med. Får du de här trasan utan mig? Håll den längst ut i änden och så drar den i backen så hunden blir lite intresserad. Så ja, och så kastar du till mig utan hund. Och så tillbaka till mig direkt. Vi gör om det där en gång till, nu när vi ändå har trasan. Ta den i backen ett par gånger så testa till mig. Jajamän, bak till mig. Så, nu provar vi. Ska hålla i den här gången. Vadå hålla längst ut i kanten, Marianne? Det bara luras ju. Vad är vårt här? Och släpp hunden. Nu kan du locka in.
Ja, det är inte tjugo med någon gravar. Ja, det är inte tjugo med någon gravar. Får ni hummen att gå nu? Vad heter det? För att ladda om lilla bytet på vägen tillbaka ner med. Så får ni tillbaka halva. Han ska kopplas upp. Jo, fast det är ju bara en timme. Det har du ju möjlighet. Mitt på vägen med hunden gärna. Ja, du tänker så. Ja, jag tack så mycket. Börja! Släpp honom. Nu kan husse Matte kalla in sin hund.